På Johanneshov hade gästerna från Luleå uppvisning när de pepprade puckar mot Daniel Larsson i AIK-målet. Niklas Olausson satte dit 4-1 efter pass av Linus Klasen efter en minut av slutperioden. Och här är reprisen. Nej, det är faktiskt 5-1, 27 sekunder senare på ett snarlikt sätt. Men den här gången var det Klasen som slog in pucken. Luleå vann med 6-2.